första gången på Disney Blu-ray. Gullet! Så! Om man är nyckelpiga är man automatiskt en saver. Hon är han! Disney Pixars, ett småkryps liv. Det var kan jag. Bloody Mary är här positiv. Du har aldrig kommit så nära förut. Hallå, prinsessan. Oj, vad du är vacker idag. Bilder så fantastiska att du inte kan sluta titta. Akta dig för ljuset! Jag kan inte stå emot. Ljud så otroliga att du känner dem i hela kroppen. Och helt nytt, exklusivt bonusmaterial. Vem ska ha en benfri special? Disney Pixars ett småkryps liv för första gången någonsin i high definition på Disney Blu-ray. Hörru, pippa rumpan!